Grönsön har blivit en metropol för makrillfiske, har jag hört. Kan du berätta om detta, Joel? Ja, just nu, idag den 29 juni, så har vi fullt av makrillfiskare runt omkring här. Står nere på kajerna och på pirarna här och får mellan 30-40 makrillar. Jag hörde att Conny och Bebban har varit ute och fiskat igår och fått 98. Det är inte dåligt. Nej. Och vad som är fjord då det var. Ja, då har de att göra en stund. Ja, nu är det snart dags för SM i makrillfiske 28 juli. Vad känner du till om detta och vad gör man? Ja, man anmäler sig och så får man vara med och fiska. Man kommer ut och så tar det några timmar och den som får mest fisk vinner. Enkelt och smärtfritt. Fisken får man behålla. Och så är det ju fullt stå här i krögen också i Grönsund med både med från restauranger och jag har även hört att det ska bli underhållning i parken, så det verkar ju bli en hel dag här då. Ja, det ska bli skoj. Det är roligt så att det händer lite. Ja, är du ute och guida någonting här nu i Grönsund? Ja, det är jag. Jag har haft ett 30-tal bussar hittills i år och jag trodde det var betydligt mer än jag hade tänkt mig. Men det är roligt att folk tittar hit. Ja, de som kommer hit, vad är det de mest vill se? Är det saltön eller är det de här spritdunkarna som flöt i land? Eller? Ja, de ser de ju inte, men det får de höra talas om. Ja. Nej, jag berättar om saltön, var den och den hade sitt bohag och där det och det spelades in. Och sen så tar vi lite grann om Grönsunds historia när kyrkan byggdes och när kanalen grävdes. Och så brukar vi avsluta med att ett antal spritdunkar som flöt i land här 1991, så det väcker en viss munterhet. Här bakom oss så ser vi ju en Didrikssons renklädsfabrik. Där var det ju en del av Saltön som inspelades. Ja, där spelades i bottenvåningen i första delen så var det loppis. Men sen åkte de jorden runt de här två. Och när de kom tillbaks så blev det antikvariat. Fint ska det bli, Siv. Då fick de flytta upp i andra våningen. Och på andra sidan, som vi säger här, så vi som står på östra sidan då, vi säger det är ju västra sidan i Grönsund. Där har vi ju då Emelies Sjöbo då. Åtminstone var det så i tv-inspelningen, men i själva verket så var den väl någon annanstans? Ja, den var i Rågårdsvik. Och när jag har gått runt och guidat här så har det alltid kommit fram en dam till mig. Och så tar hon mig i armen så säger hon så här: du, den där sjöboden där Emelie älskade med brandmannen, var är den? Och då får jag ju tala om det naturligtvis var den är. Och så säger jag också att ni ska inte vara oroliga för det är 1 cm spricka i väggarna. Och det var i februari månad det spelades in. Is, frost, snö. Så de fick jobba där i, om det var duntäcket eller halmen, det är för att täljer inte historien, men... Men om de vill praktisera det här så kan man väl göra det i vilken sjöbo som helst? Svar ja. Ja, det går nog bra. Det går bra. Åtminstone här nere, för här är de väl rätt så otäta. Förr i tiden så låg det ju en massa ståltrålar här. 8-9 stycken fanns ju i hamnen med Ingmar Johansson. Han hade varit delägare i flera stycken. Hur är det med fisket idag och hur ser det ut? För Ingmar Johansson ståltrålare? Ja, idag, det ser dåligt ut med Ingmar Johansson ståltrålare. Idag har vi en båt kvar, Atlantic. Den båten som ligger in till oss här, kanske du kan få ett kort på sen, har gått ur. Han får inte fortsätta, han ska bli museum. Ska ligga inne vid Bohusläns museum i Uddevalla i kanalen där. Så att allmänheten kan gå dit och titta. Det är den enda träbåten som är kvar i Sverige i den här formen alltså. Hur är det med, saknar du det här med Saltön och inspelningen? För jag minns att du satt nere på Lilla Hunden och drack både mjölk och annat. Hur var det med det? Ja, det var hårda scener, starka scener. Det var faktiskt mjölk och vodka. Så att du kan ju tänka dig att sitta där i 10 dagar. Och en 5-6 tagningar om dagen, att det går åt en del. Nu var ju maten var äkta, mjölken var fesiumen och äkta, men spriten den var ju som sagt var inte äkta. Än har jag inte känt någon yrsel utav den, så det var ju naturligtvis vatten, vi pratar ju film.
Vad händer nu i Grundsund och Skaftö framöver? Är det något på gång? Är det något speciellt du tänker på eller? Ja, jag tänkte att det har ju gjort massa nya gång- och cykelvägar runt ön. Ja, just det, just det. Vi invigde den sista för 14 dagar sedan mellan Fiskebäckskil och Östersidan. Den var lite försenad, men det berodde på den stränga vintern och kärlen och allting. Så nu har vi gång- och cykelväg härifrån Grönsund till Fiskebäckskil över Stockevik och till Östersidan. Och nu projekteras det för fortsättningen mellan Rågårdsvik och Grönsund. Men det ställer till en del problem där, för där är ju, ska ju vara en bro, det är ju över vatten, över Skallhovet där. Så att, och, men de håller på nu och kontaktar alla markägare och allting, så att, men kommunen har ju inte allt för mycket pengar, så att det där är väl satt på framtiden. Ja, vi får försöka jaga in lite sponsorpengar från privatpersoner som vill att det ska kunna förkorta avståndet mellan Grönsund och Rågårdsvik till hälften. Det är ju fantastiskt om det blir av. Ja. Visst är det det, visst är det det. Men bakom oss här, bort mot Vågbrytan och vid Pelle, så har man också lite planer. Ja, där har man där ska det bli en strandpromenad ifrån Pelles rökeri, eller Lilla Hunden om vi pratar Saltun. Och ut efter berget och bort till ett ställe som heter Skäddhåla. Skäddhålan heter det egentligen på rikssvenska. Och där borta är det meningen att det ska bli ett bad. Det ska bli badbryggor runt omkring, och så innanför det så ska man kunna bada. Och är det så att du har någon krona över, så får du gärna skänka den till det där bygget. För det, de är ute och letar lite pengar. Men det kan ju komma till stånd där inom ett par år, eller vad tror du? Ja, kommer bara pengarna in och man får alla tillstånd som behövs, så ja, visst. Det är inte omöjligt.